Om du inte har besökt Lerum centrum på några år så kommer du bli glatt överraskad av alla nya butiker, kaféer och restauranger runt Bagges torg och inne i gallerian Solkatten. Efter satsningen på trivsel så njuter nu folk på utekaféerna och det levande torget. Villanytt träffar centrumledaren Marianne Sörling som intygar att många har återupptäckt Lerum centrum där människor och nya verksamheter möts. De kommer hit och hittar den här fantastiska lilla pärlan som Lerum centrum har blivit de senaste 5 åren. Det finns allt som man kan önska. Man går till torget för att mötas. Man kan gå och ta en kopp kaffe och någon fika eller äta lunch. Och idag så vimlar det av kaféer och restauranger. Så att helt plötsligt så är det möjligt att gå ut och äta och fika i Lerum. Jag tror att många har inte uppfattat det stora utbudet tidigare. Och servicen är ofantligt mycket bättre på en sån här liten ort. Att det är trevligt att komma hit och att vi har ett stort utbud. Det är inte många centrum som har gratis parkering 1 minut ifrån butikerna. Man kan nästan köra in i butiken och parkera. Under Solkatten så finns det massa parkeringsplatser. Kommunen har byggt ett nytt parkeringshus sedan några år tillbaka med massor också parkeringsplatser. Och så finns det snedparkeringar överallt. Dessutom så finns det ju tåget som går till Göteborg och Alingsås som tar 15 minuter. Besökare som ska komma till Lerum första gången så fattar de inte att det är så nära Göteborg. Vi har några få lokaler kvar. Sedan så ska man ju bygga resecentrum vid stationen och då kommer många banker, försäkringsbolag och andra verksamheter som inte behöver ligga på första plan flytta upp. Och då kan vi ytterligare plocka in andra verksamheter. Det händer någonting i princip alla lördagar med ponnyridning, pyssel, olika aktiviteter, gatumusikanter som gör att det ska vara mysigt att komma till centrum. Den besökaren som kommer om 10 år kommer ju uppleva ett torg som bara vimlar av människor.